Högmod går före fall. Det gör allt annat också. Regn och människor faller till exempel. När problem uppstår beror det sannolikt på att fallhöjden inte är tillräckligt hög. Jag har dessvärre inte haft tillfälle att ta del av Guds synpunkter på detta. Men i min föreställning är hans stora förtjänst att han har givit människan tron på att det är möjligt att flyga högt i tanken och i känslan. Därav följer naturligtvis att smärtan blir stor när krafterna sviktar. Men för den som överlever ännu en tid återstår möjligheten att höra den musik som faller med oss ner till fasta marken och ta sin sorg och gå. Gå inte till ett danspalats. Dansa inombords. Thank you.
glädjen är likgiltighetens tragiskt löjliga tvilling. Vem är jag när inte ens min egen röst ropar på mig? Vems medmänniska är jag när jag inte orkar väcka mitt eget intresse? Det är fortfarande väldigt populärt att vara människa. Det vet alla som har erfarenhet av dödsskräck. Alla har erfarenhet av dödsskräck, också vi som förväxlar den med till exempel en längtan efter att det alltid ska finnas ett nytt avsnitt av Downton Abbey i tv-tablån. Hoppet att våra dagar ska följas av nya avsnitt författade av någon annan är den farligaste av sötsaker. Jag vet inte om det är roligt att sitta i en enrummare och sjunga med i en allsång. Däremot vet jag att det inte är roligt att vara en sång som ingen lyssnar på. Jag har ett stort förråd av panelhönor där hemma. De vaknar alltid så fort mina sömntabletter verkar och börjar kackla och hacka på min likgiltighet med sina trasiga näbbar. Kärleken är en väckarklocka. Och det finns en gud som inte finns. Och jag har lovat honom att aldrig gå förbi dig igen utan att möta din blick.
jag har all anledning att känna avund mot mig själv. Allt det jag önskade när jag var liten har jag fått. Allt har jag fått. Utom förmåga att ge och ta emot kärlek. Jag har levat större delen av mitt liv nu. Och jag är avundsjuk på alla de som klarat av att dö. Jag vet att jag inte kommer att klara av att dö. Vad som än händer kommer jag att dö på slutet. Kanske inte på slutet av det här programmet. Men jag kommer inte att hitta en lösning på problemet att jag måste lämna alla de som jag älskar. Jag är så avundsjuk på alla som slipper dö.
Ledighet saknar gränser, men det är inte det värsta. Det värsta är att den saknar gränsvakter. Jag vill behålla också det som jag inte vill behålla, för det är ju mitt. Jag vill behålla alla som har gått ifrån mig, för de tillhör ju min verklighet. Jag vill behålla deras underbara fartyg också. Och horisonterna de styr mot som min avund skymmer. Dansa aldrig med någon annan än mig. Älska mig ända tills jag blir älskansvärd. Släpp mig inte förrän jag har erfarit lyckan att förstå att det som är mitt inte tillkommer mig allenast. Thank you.
Om vällust är en synd, bönfaller jag dig att begå den. Den kommer att göra dig fri. Den som känner vällust har ingen anledning att göra andra illa. Om jag tror att du känner vällust och vet att det inte är på någon annans bekostnad, känner jag förmodligen inte vällust, utan är bara mig själv sådan jag inte vill vara. Thank you.
Vällust har ingenting med frosseri att göra. Syftet med frosseri är förmodligen att bedöva sig så till den grad att man somnar. Visst kan vi med stor behållning frossa i varandras närvaro. Stundens hängivelse kan, om man uppövar sin begåvning nog, pågå livsdagen lång. Därför är minnet av frosseriet att föredra framför själva prinsesstårtan. Det är en form av frosseri att tala om för tv-tittarna att människor dör av svält medan vi är upptagna av att äta upp våra kor. Det vet ni ju redan. Det är inte oförmågan utan oviljan att förstå att vi som deltar i denna föreställning faktiskt ägnar oss åt en form av frosseri. Thank you.
Jag tror på den heliga vreden. Jag vet inte vad den består av, men jag är övertygad om att den är en frigörande kraft. Det enda som kan väcka mig ur likgiltigheten och lättjan är förmodligen vreden. Det enda som kan förmå mig att bli god är förmodligen vredesmodet. Vreden måste ha en riktning. Vrede utan riktning är som en kraft utan kraftledning. Den drar med sig död och förödelse och strykrädsla. Vi talar så mycket om hur viktigt det är att ha kontakt med sina känslor. Allt för många människor har allt för god kontakt med sin vrede. Jag uppmanar oss att försöka ta kontakt med våra tankar istället. Thank you.